Här sitter vi i salkammaren på Lövsta tillsammans med Sara Lård som är Antons groom. Hur många mästerskap har du varit med på tillsammans med Anton och Tina? 5 stycken, eller det blir det 5:e nu. 3 EM och sen var jag i London och sen nu Rio. Så det blir 5. Vad skulle du säga skiljer ett EM från ett OS? Alltså OS är ju väldigt mycket större, men för oss så är det ju ganska lika. Vi förbereder dem väldigt lika för alla tävlingar vi åker på. Men det är klart, det känns ju väldigt stort att åka på ett OS. Det blir liksom väldigt märkvärdigt på något sätt. Allvarligt. Mm. Packar de runda när det är så lång resa jämfört med ni tävlar i Europa? Ja, men det gör vi nog. Man får ju inte ha med sig hur mycket som helst, eller det går ju inte att ta med så mycket som helst när man ska flyga. Så man får verkligen se till att rätt saker följer med. Men man brukar plocka ut lite sånt där som man inte vågar lämna hemma annars, men man kanske måste göra det nu. Men det är ganska lika, lite mindre saker än annars. Så. Vad skulle vara värst om ni glömde? Ja, någonting typ kandar eller sadel. Men det får man ju bara inte göra. Tar man med sig allt foder och får ni plats med det? Ja, det gör vi. Nu så kommer det åka på en pall, så jag kommer att kunna, jag tar med mig säckar som han äter, och det har vi redan listat och alltihopa, så de vet vad vi kommer att ta med oss och tillskott och allting. Så det kommer att åka separat. Så det skickar vi. Skönt. Kan du tänka mig att det blir trångt annars i lastbilen? Ja, det blir ganska mycket också eftersom det är rätt länge. Hur länge blir det borta? I 3 veckor. Mm. Med resan här från Stockholm då. Och så hela vägen hem igen. Vad åker du aldrig utan? Förutom sadel och kandar. Ja. Nej, men man har ju sina favoritsaker. Som, det låter lite fånigt kanske. Men vi har ju våra favoritborstar. Och såna här saker som regntyglar. Och, för det regnar alltid någon gång när man ska rida. Och ja, det är sådana saker som man försöker tänka på och komma ihåg. Och hur förbereder du Anton inför tidresan? Försöker hålla honom glad. Göra saker som han tycker är kul. Vi är ute och går mycket i skogen och betar mycket gräs. Och håller honom lugn och rastad. Men han är ju van och han har gjort väldigt, väldigt mycket nu. Så att han är rätt cool. Gillar han att flyga? Ja, han har varit jätteduktig. Alla gånger vi flyger till Florida och hem så har han ju varit en stjärna. Han är väldigt duktig. Skönt. Det är ganska varmt i Brasilien. Ställer det några extra krav på dig som groom att ta hand om hästarna? Ja, det tar ju lite på krafterna för alla när det är varmt. Och jag får ju se till att han får i sig sin vätska, att han dricker ordentligt och håller koll på det. Och se till att han får i sig tillräckligt mycket elektrolyter och hjälpa honom så gott jag kan. Vad ser du fram emot i Rio? Oj, svårt. Jag har ju aldrig varit där. Så att det mesta måste jag väl säga då. Det är verkligen häftigt att åka dit. Har du någonting som du oroar dig för? Alltså, hela resan är ju ett litet orosmoment såklart. Det är ju en väldigt lång och krävande resa. Men ändå så känner jag mig ganska lugn. För jag vet att Anton är trygg och på det viset känns det bra. Men sen, man vet ju inte riktigt vad som väntar. Det är ju både spännande och lite oroande liksom. Kommer du att bo i OS-bil också? Jag vet inte. För i London så gjorde vi inte det. Då bodde vi i stallområdet. Så jag tror att vi gör det nu också. Vi är nära hästarna. Jag tror att du kommer hinna titta på några andra tävlingar. Ja, fälttävlan tror jag. Att vi hinner se någonting. Men jag tror hoppningen och dressören avlöser varandra lite. Så kanske man hinner se någon hoppning, men inte allt. Jag tänkte på det. När ni kommer fram, hämtar de upp hästarna med lastbilar då? Mm. Sen är det ett par timmars körning från flygplatsen till tävlingarna. Men de flyger direkt till Brasilien? Mm. Vad bra. Lycka till! Tack!